Nu är det lättare än någonsin att planera nyttiga måltider för en kommande hektisk vecka. Med Food Savers förvaringssystem för färsk mat kan du laga goda och näringsrika luncher och middagar för hela familjen i förväg. Vakuumförslutningstekniken håller din mat fräsch upp till 2 gånger längre än vanliga matförvaringsmetoder och kan inte vara enklare. Din familj kan plocka upp måltider du omsorgsfullt har lagat och njuta av dem lika mycket som om de var nylagade. Food Savers förvaringssystem för färsk mat är speciellt utformat för att fungera med Food Savers Fresh-behållarna och sipppåsarna. Du behöver bara ställa en Food Saver Fresh-behållare och sipppåse på plattformens fot och sänka ner vakuumförseglaren på plats. Tryck på knappen så gör apparaten resten. Vakuumprocessen stoppas automatiskt när färskheten har förseglats i behållaren. Perfekt om du vill förvara dina favoriträtter i kylskåp och vanliga skåp medan du är på resande fot eller på jobbet. Food Saver håller maten färsk hela veckan, även när du är ute och rör på dig. Du kan lita på Food Savers nya förvaringssystem för färsk mat. Det tål både mikrovågsugn och diskmaskin. Ger garanterat färsk mat.